allihopa och alla followers. Jag followers här och idag ska vi spela lite Minecraft och testa min mick. Så jag hoppas att ni kommer gilla videon och ja. Den här testvideon. Och jag vet att det är jättelaggigt. Jag ska få en ny recorder så att det inte är lika laggigt för er. Så jag ska bara joina mitt Word. Det skulle vara väldigt kul om ni kunde subscriba till mig och kanske likea videon. Commenta below för att få en chans att spela med mig och min kompis på en private server. Och ja, fan regn. Okej, så jag vill bara testa runt lite på den här micken. Kolla om den är bra nog. Och ja, jag hoppas ni gillar mina videos och ja. Så ja, så jag undrar vad jag ska göra. Jag har många spel som jag kan spela och inte så här Call of Duty-spel som jag kanske kommer till senaste eller runt jul kanske kommer jag kunna spela de spelen. Så ja, ska vi se här. Så om ni kan kommentera below kanske vilket spel ni skulle vilja att jag skulle spela och visa det för er. Inte för krävande spel för att tyvärr kan jag inte recorda det, det kommer vara för laggigt. Men sådana spel som så här, små spel och jag vill inte att det skulle vara så här spel som man måste köpa eller ladda ner. Jag vill att det ska vara ganska enkla spel och som inte kräver så mycket heller. Ska vi se här. Aj. Ja, som ni ser, jag laggar mycket. Jag hoppas jag får en ny recorder och jag ska faktiskt göra toggle. Oj då. Toggle downfall, så det är inte... vad fan. Okej, men alltså ge mig bara tips på vad ni vill att jag ska spela och sånt. Det skulle vara mest Minecraft och spela med Lucas som ni vet. Eller single player survival. Så ja, jag hoppas ni kan kommentera below för att kommentera bara vad som helst som är kanske lite kul. Och ni har en chans att vinna. Så ja, hej då!